Lakvatten uppstår på industrier och deponier av grundvatten som trycker in, regn som faller ner och läckage från material som hanteras inne på platserna. Idag så pumpar man det här lakvattnet till kommunala avloppsreningsverk. Men det kommer upp lagkrav, det kommer upp krav från tillsynsmyndighet och framförallt krav från reverk. Det gör att anläggningsinnehavaren istället måste ta hand om det själva. Rening vid källan. Vi kan det. Lakvatten är ett komplicerat vatten. Det ska renas när det är varmt ute, när det är kallt ute. Vinter som sommar. Du ska ha kontroll på ditt lakvatten 365 dagar om året. Vi på Malmberg har tagit fram Bioround. Bioround är designad för lakvatten. Behandlingen går till så att först pumpas lakvattnet in i en SBR-reaktor. Därefter går det vidare till en efterpolering i form av våra egna filter, Malmberg Triton. Anläggningen är yteffektiv. Den tar bara en bråkdel av den plats som till exempel en dammanläggning gör. Dessutom har vi en processgaranti och en flexibilitet i systemet. Det betyder att vi kan anpassa systemet efter dina behov. Om det kommer mer vatten, mindre vatten eller om lakvattnet ändrar karaktär. Malmberg Bioround är idag i drift på ett flertal ställen i Sverige och kring Östersjön.